Fy fan vad nära det var att jag flög av. Det här kommer vara svårt att ja, nu är man tillbaks. Det är pissblött och jag har typ ingen krita för att jag får vara lite sparsam. Men det kanske går att få det tillräckligt torrt för ett sänd idag. Vi gör ett par försök så får vi se. Nu har jag sprungit till bilen och hämtat nytt. Får vi se om det går nu. Chocolate day.